Är den på G? Ja. Vart tittar du? Jag tittar på kameran. Rakt in i kameran? Ja. Okej, då kör vi. Ja, vi visste. Och inte visste. Jag tror vi kan ju backa tillbaks ända till hur allting började. Kanske är så. Det var på en gemensam resa för många år sedan jag lärde känna Jakob. När båda levde för dansen. Därefter försvann Jakob några år. Han lämnade samhället och lärde sig om kung fu och livets mysterier uppe på ett berg i Kina. Det kanske är här alla tror att Jakob och Mimmi träffades. Men precis som i en film åkte de förbi varandra åt varsitt håll. Väl hemma i Sverige kom en dramatisk vändning. Jakob blev förlamad på grund av ett otäckt virus och fick kämpa sig tillbaka till livet. Samtidigt gick Mimmi också igenom en tuff period med en jobbig separation och en medföljande vårdnadstvist. Men när saker kanske känns som tyngst så kan positiva vändningar plötsligt uppstå. Jakob och Mimmi började sin nya resa tillsammans. Drömmar föds om att starta någonting ihop. Jag hörde det snackas om planer på att öppna en egen nudelrestaurang. Men idéerna är många. Ett japanskt spa med meditation. Eller kanske ett tehus. Under en period av strikta pandemirestriktioner så såg jag tomma betongväggar förvandlas till en levande och varm miljö med flödande kreativitet. En inspirerande miljö. Idéerna utvecklas och tog nya former. Plötsligt såg jag Jakob och Mimmi stå i mitten av en värld bland unika möten och inspirerande livsberättelser. Vi alltid tackar för att ögonbryn, eftersom tack för ögonbryn vi fick träffa med olika människor, olika underbara människor. Om inte finns den här verksamheten, till exempel jag hjälper folk att fixa ögonbryn, jag hade inte heller chans att träffa med dem. Det är som resar, vi styr tillsammans en bussen. Alla var välkommen till oss. Kliva på, följa Exakt. med. Men samtidigt så alla kunder hjälpte oss. Deras livsstil, de också i vardagscoachning. Det var ju först när vi fick veta att Otto var drabbad av det här via hudläkartjänst som vi förstod vad det var för någonting. Ja, men jag läste ju på alla möjliga olika, googlade och vad det är för någonting. Så då förstod man lite mer vad det var. Att det inte kommer komma tillbaks förmodligen. Vårt jobb med alopecia var ju lite oväntat. Alopecia är en autoimmun sjukdom och den bryter ner hårsäckarna vilket gör att håret inte då kan växa. Till slut så tappar man även då ögonfransar och ögonbryn och det är då man kanske ber om våran hjälp. Så. Och vi botar ju inte alopecia, det är inte det vi håller på med. Utan vi erbjuder ju någon slags stöd har det ju blivit och där vi kan försöka kanske då hjälpa folk med det vi kan. Och jag minns första gången när jag satt här inne i mitt rum och jobbade och sen hör jag ute i andra rummet, jag tror det var första gången en av kunderna grät efter de hade fått sina nya ögonbryn så och såg sig själv i spegeln.
Och sen efter det, då börjar man liksom förstå att oj, det här kanske är någonting. Liksom. Vi kanske hjälper till på riktigt. Det är ju själv att ha fått mycket tillbaks, men fattar varför man startade det. Men ger ju tänker mitt yrke betyder så mycket för många andra personer. Jag blev väldigt ledsen. Kände mig hjälplös eller maktlös. Jag skulle gärna ta på mig det själv, att jag var den som tappade håret istället för Otto. Men det var en sorg. Liksom. När han var på sin praktikplats i andra ring på gymnasiet så vågade han en dag ta av sig kepsen för alla kollegor och berätta vad det är för någonting han har. Att det är alopecia. Och det är inget farligt, men så här ser det ut. Liksom. Vi har hört deras historier och här har vi ryckts med in i det här. Så. Och ingen av oss är drabbade själv, vilket gör ju det som en lite speciell grej, men det känns ju otroligt häftigt att få vara med i det här. Och det har ju öppnat en helt ny värld för både mig och Mimmi här. Så. Men det också var väldigt tungt. Det är tungt, ja, precis. Eftersom det är lite... Maja, vi fortsätter. Vänta lite. Vi går på toa. Okej. Kanske vi pausar? Ja. Vad duktig, Maja. Den här är en del av mitt jobb. Olika historier, olika familjer. Eftersom jag brukar träffa hela familjen. Det är det så mysigt som händer i en liten studio här. Det blir som en slags knytpunkt, är det ju så. Det är ju helt oväntade möten, som du brukar säga, att du vet inte vem som ska öppna dörren egentligen så där, och vem man ska träffa. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. I should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause I remember how much you loved to dance. Do all the things I should have done, and I wish you. Jag och min pappa hade varit på ett badhus och så hade pappa bara sett en så stor fläck på mitt hår här, för jag hade väldigt långt hår. Så att allting hade verkligen hängt över mina fläckar. Och så var det blött och så såg han att det var en stor fläck och sen så på den vägen såg vi att det var alopecia. Tjena. Du är expert också. Nej. Det är väl bara en touch-up som du sa. Hålla i dem lite. Och så bara tappade jag mer och mer fast under mitt hår. Så jag kunde gå ganska många år utan att jag märkte någonting. Tills jag såg en bild, jag var väldigt fotbollsintresserad och så såg jag Neymar. Och jag bara shit, sån frisyr vill jag ha. Han hade rakat på sidorna och hår här uppe. Så då bara, jag vill göra så. Liksom. För jag har ändå tappat här på sidorna. Liksom. Så då rakade jag av det så. Och sen så bara vart det mindre och mindre och mindre här uppe. Så det var som en tupé satt på först. Och sen så bara vart det mindre. Och sen så vart det som en liten dreadlock kvar uppe på skallen. Och sen så föll den och sen så var det alltså, när jag klippte mig som Neymar, då fattade jag, då hade jag alopecia liksom. Det växte aldrig tillbaka. Det bara tappades mer och mer. Jag tror att det är väldigt känslig ålder. Det är säkert känsligt när man är ännu yngre också, men just när man går högstadiet, gymnasiet, så är det ju mycket mer utifrån media. Det är tryck, hur man ska se ut och vad man ska äta och vad man ska ha på sig. Utseende, fixering och sånt. Så att jag tror att det är väldigt tufft. Jakob, kan du vara snäll och sätta igång musik? Jag kommer verkligen ihåg att det jobbigaste var just i ansiktet. För att då var det så här, då var det så
folk kunde se det på ett helt annat sätt än vad man kunde innan. Jag kunde inte gömma det. Jag kunde gömma att jag hade tappat håret genom att ha en keps eller en mössa, och bara då kändes det som att det var inget speciellt. Liksom. Under hela liksom, 7:an, 8:an, 9:an gymnasiet så gick jag runt med antingen keps eller mössa. Så att det har på ett sätt varit en trygghet, men det var ju också så att man döljde sig själv också lite, vilket inte kändes helt bra kanske. Om någon av mina polare drog av mig kepsen typ, var det så här, de kunde lika gärna dragit ner mig brallorna. Det var samma känsla, den här nakenheten, att jag har döljt någonting som jag inte är särskilt, inte stolt över, men alltså så här, som jag kanske inte vill visa upp det för att det är inte medvetet val. Det ser så bra ut. Men du fattar vad jag vill. Jag vill inte kosmetisk. Jag följde din instructing. Det här var på samma höjd. Här är din karaktär. Men vi lever verkligen en tid idag där utseende får stort utrymme. Både utrymme i media i stort, i sociala medier, i hur vi jämför oss med varandra. Det handlar också om hur vi förhåller oss till ett utseende som förändras kring åldrande. Och vi har många tankar kring det. Så det blir mer yta idag. Sen är det bra, tänker jag, eller viktigt att vi är medvetna om det, så att vi inte bara accepterar det, utan också kanske en motkraft mot det i hur vi vill att människor ska värderas. Bästa grejen, det ligger jättenära bara hem. Samtidigt när vi jobbar här, man kan inte heller tänka att oj då, vi måste skynda ut och hämta barnen, men vi vet att alla är nära där. Vi har ju hela tiden tänkt på balansen mellan familjen och verksamheten och försökt få in det här i våra... Jo, det är det bästa någonsin på dagen när Maja var på dagis och sen har gått förbi det hela gänget, så vi snabbt Precis, då gick de här utanför och så hissade vi upp gardinerna och vinkade. Så. Ja, och så jobbar vi vidare. Ja, så det är bäst. Man blev piggare och sen orkar jobba vidare. Det är också en bra delen för oss. Jo. Kameran liksom lite under istället. Ja. Det så länge inte blicken är liksom... Ja, vi tar trappor först. Annars så kommer ramlar. Ja, exakt. Oj då, nu regnar. Jo, jag ska till studio och sen jag har 3 behandlingar idag. Första nykunden man brukar ses antingen ger separat konsultation eller konsultationen ingår in i den här behandlingen. Men själv tycker jag att det är väldigt viktigt att lära känna varandra. Det är väldigt sån där individuella.
För att det är det som är intressant, men börja lära känna varandra. Jag också var pirrig i magen när jag står där vid dörren. Innan dess, jag ska städa och sen sätta position, men nu har jag redan gjort det. Jag brukar också sätta undan innan jag lämnar studion. Men kom in. Ja, tända lampa här först. Yes. Mimmi brukar presentera sig som att hon är mamma först och sen är hon artist. Och vad hon menar med det och varför hon presenterar på det sättet, det är att hon är inte den personen som kanske säljer in sina behandlingar och tycker att alla måste göra dem och sådär, utan hon säger ärliga saker till sina kunder. Och det här är ju en grej som gäller generellt för vår verksamhet, så att vi försöker känna att vi har ett ansvar och moral och att man, som Mimmi säger samma sak till kunder som man säger till sina barn och så vidare. Och det där kommer från hennes personlighet och hennes sida och är någonting som gör henne väldigt unik. Så. Jag kan säga så här. Jag ville leva. Jag var så inte rädd för dörr. Det är därför när jag haft samtal med min gamla kollegor fick veta att han fick cancer. Vi diskuterade mycket om resten av vårt liv. Jag vill inte heller när jag lämnar världen, jag kommer ångra mig. Så därför idag jag vill testa, jag vill uppleva, jag vill känna allt möjligt. Jag vill våga göra någonting som jag törs inte förut. Jag och Mimmi är ett sånt där par som egentligen kompletterar varandra. Såklart är vi väldigt lika på många sätt, speciellt när det gäller filosofi och hur vi tänker om olika saker, men också livet och vad som gör livet värt att leva och vad vi vill göra med våra liv och så. Så när vi startar den här studion och hela vår verksamhet som vi har byggt upp, så är det ju präglat av ett lite djupare filosofiskt tänk som kanske är lite speciellt just för att vi är äldre när vi har startat upp det här. Så det finns ett litet djup och ett lite mognare tänk generellt i allt vi tar oss för. Mina föräldrar inte heller bor här och det är därför jag tycker att det är så kort. Det händer ganska snabbt. Ingen heller vet. Det är samma som jag berättat till alla mina cancer eller alopecia-kunder. Jag vet, det kan hända vem som helst, när som helst. Det kan också hända någon gång här för den personen. Så det betyder jag ska testa allt möjligt, men det är ju ganska stort fråga att det är därför finns Kimono Studio, det är därför jag behöver också stöd. Det är därför jag är väldigt lycklig. Jag har ingenting som vill ha mer. Det är en sån. Jag själv tycker att om man har mycket, då kommer definitivt förlora en annan del. Det är ju lite sådana vågor man måste tänka. Jag vill inte heller förlora hälsa. Jo, men det här balans, det är ganska svårt. Det är ju hela livets lektion vi måste själv lära sig. Ja, då ska vi köra 3 timmars träning här.
Nu är vi i Kungsbacka i Sancho Budokan-centers lokaler. Vi är en förening som startade för 7 år sedan. Där vi har 8 olika kampsporter som vi tränar här. Och just nu så har vi bjudit hit min kung fu-lärare Jakob från Stockholm för ett 3 timmars pass. Strukturer och rörelser och vad det är vi testar för någonting och så börjar man förstå lite grann mer av det. Så det ska vi börja med. Så nu har vi dragit med den här. Hopp, nu är den här fri. Så den börjar skruva under och så släpper vi den och så kommer den upp. Härifrån nu, då fixar vi, då går den där ditåt. Så nu vänder vi till dit. Väldigt driven, nyfiken, vill lära sig nya saker och oavsett om det gäller tatueringarna som man håller på med eller man är utbildad inom kinesisk medicin också. Vad han än gör så vill han veta lite mer, han vill kunna lite mer. Vad gör Jakob? Han gör arts. Till exempel här inredning, hemsidan, medicin, akupunktur. Han brukar gav mig rätt idéer och sen gav ordentligt plan. Så det är ju bra, vi matchar ihop. Han inspirerar mig jättemycket, så han har mycket kunskap. Han ger ju en uppgift som man ska lösa och träna och polera på. Och han märker ju direkt om man inte har gjort hemläxan. Sen kommer han ju aldrig att säga någonting till dig. Men man märker på honom att ja, men du kan nog fila lite bättre på det här. Liksom. Så att det är en fast hand men med ett gott hjärta. Han brukar säga att det kommer bli bra. Men ibland jag tänker, hur då? När då? Ja, men det kommer till slut bli bra. Ja. Bra, sista nu då. Andas i 1 minut, precis. Så vi ställer oss bara. Och så. Och så andas vi in. Och härifrån andas vi ut. Jag kommer ihåg i ansiktet och sen bara vända här. Ja, lite och måla också. Så. Jag går igenom en cancerbehandling mot bröstcancer och har ju alltså tagit cytostatika under en lång period. Och av den så tappade jag först håret på huvudet och sen ögonfransar och ögonbryn. Och det tar ju lång tid tills det växer tillbaka. Det finns ju peruk som man kan använda för håret, men för ögonfransar och ögonbryn finns det inte så mycket. Men då var det min dotter som tipsade mig om att man kan göra ögonbryn. Det inte kommer bli en fyrkantig, däremot så det kommer runt. För att det här är ögat. Så därifrån börjar hårstrån. Jag tycker inte att det är mig själv jag ser i spegeln. För ett ansikte utan ögonbryn blir väldigt blankt, eller vad ska man säga? Det blir det är väldigt stor skillnad när man är helt utan allting, både hår, ögonfransar och ögonbryn. Liksom. Så att få tillbaka ögonbrynen gör ju att man börjar känna igen sig själv mera. Absolut. Det märker jag på mina vänner också jag träffar, för att jag ser ju annorlunda ut. Men min röst är likadan och jag är ju samma person inuti. Det vill jag ändå tro är den stora delen, jag känner så. Det är ändå liksom den största delen, är ju där man är inuti. Jag skulle aldrig se det, men du ser ju sånt. Jag ser det. Ja. Men som jag sa, det finns inte. Det är därför att det är hela tiden. Precis. Jag har nästan aldrig sett någon i min ålder som har varit helt flintskallig. Så där man har inte haft så mycket att kunna relatera till om det inte är någon som har alopecia också. Men nu känner jag, nu när jag är mer 19 så finns det mer personer man kan se upp till som också har tappat håret. Så att man kan relatera den på ett helt annat sätt nu ju äldre jag har blivit.
Utseende är ju liksom en del, det blir en del av ens identitet på något sätt. Om man tänker sig att hela identiteten är någon slags liksom tårta, så är det liksom någon tårtbit där. Sen kan den tårtbiten i olika perioder i livet vara olika stor, ha olika betydelse så. Och sen finns det olika aspekter av utseendet. Det ena tänker jag med mer relationen med mig själv. Alltså hur upplever jag att jag ser ut? Och kanske inte om det är bra eller dåligt, om vi är nöjda, utan mer så hur jag är van att se mig. Hur ser jag ut? Vem är det jag möter i spegelbilden? Den andra aspekten är vad vi vill liksom sända ut till andra. Hur vi presenterar oss. Och både förstås vad det gäller stil eller smak eller värderingar. Och sen en del i vårt utseende är också det som man kanske blir rädd för att påverkas mest om ens utseende förändras. Hur ska jag bli sedd av andra? Hur blir jag mött av andra beroende på hur mitt utseende ser ut? Det var 3 år sedan. Jag var precis skild. Jag hade jättedåligt sällskap med min man, så vi skilde oss. Och sen efter 6 månader började jag tappa hår ganska snabbt. Och om 4 månader jag tappade alla hår. Typ allt hår, det var inget där. Så det var en jättesnabb process. Så jag kunde inte tänka på det, varför, hur och vad ska jag göra med det. Det var jättesvårt för att man ser på spegeln och ser någon annan person. Så det var lite konstigt att kika på mig själv och jag kunde inte förstå varför. Och hur kan jag ändra det? Och jag gick of course till läkare och försökte göra någonting åt det, men det hjälpte inte. Så man bara sitter här och tänker okej, nu är det jag. Nu är det nytt jag, så jag måste vänja och acceptera det här. Men det var inte lätt. Det är ju från en kund till en vän. Just det. Det här är processen väldigt som en kemisk reaktion. Jag var inte heller tänka att det kan bli som mest alla kunder till slut. Vi delade upplevelser om livet, vi delade art. Det här också var så fint, men på det sätt man lär känna varandra, man förstår ögonbrynen och sen jag kan också stå på hennes sida och se hela den här perspektiv om art. Det är bara svårt. Det finns ingenting man kan göra, men jag tror mer man tänker på det, det är ännu svårare. Men just nu, till exempel med hjälp med ögonbryn, man kan köpa peruk och känna sig själv igen på något annat sätt. Vi kan svara från ett rum till andra rummet. Ja. Det här är bra stöttning, både för oss och för våra barn, eftersom man också visar till dem från en tom lokal. Man kan bygga upp lite grann till. Som jag själv beskriver till dem, men det är heller som vi sa att tro på det. Men om man tror på det kan absolut nå målet.
Alltså för mig, jag har inte blivit annorlunda på något sätt på grund av ögonbrynen, men mitt ansiktsuttryck har ju blivit till det som jag tycker är mitt ansiktsuttryck. Jag kan inte relatera till hur jag ser ut utan ögonbryn. Jag tycker inte det är inte mitt ansikte. Så att den känslan när man har gjort ögonbrynen är att jag har fått tillbaka mitt ansiktsuttryck och fått tillbaka mitt ansikte. Vilket gör att jag känner mig lite mer bekväm i just att så här, det här kan jag representera mer. Han hade ju jättetjockt och fint hår, så det är klart att man blir ledsen när det faller av. Men däremot så spelar det ju absolut ingen roll. Det är inte där personligheten sitter, hur man är eller vem man är. Men däremot så tyckte jag att det var fint att man kunde få hjälp här. Få göra ögonbryn och så att det ramar in lite ansiktet. Så allting har ju varit en resa, det är ju liksom så vi brukar beskriva det här. Det började någonstans och blev något annat än vad vi hade tänkt, och i våran filosofi så accepterar vi liksom alla de här vändningarna och försöker anpassa oss och utvecklas med det och så. Och vi hoppas ju att den här resan fortsätter. Kommer aldrig heller sluta på det. Precis, exakt. Det här är bara startade och sen vi kommer rulla på och sen fortsätta utvecklas. Det känns också att Mimmi har också varit intresserad av mig som person. Så det känns väldigt personligt. Som är väldigt fint, tycker jag. Jag skulle säga att livet fortsätter. Det spelar ingen roll. Det finns så många bra människor som hjälper, och som Mimmi till exempel. Ja. Det gäller väl att komma till en punkt för den som är drabbad också. Att förstå att jag är drabbad av den här sjukdomen. Det går att leva ett bra liv ändå. Med mycket stöd utifrån. Men jag tänker kanske fortsätta vara stark. Hollywood nästan. Vi hoppas på att vi kan få fortsätta utvecklas, kämpa vidare, lära oss mer, hjälpa människor om vi kan. Vi är liksom jätteglada om vi får vara med och hjälpa till. Ja, och vi har en massa planer. Både relation mellan du och mig då. Vi fortsätter hålla händerna med varandra och sen går tillsammans. Det är så roligt, men kämpa på samma sätt. Ja. Det är därför vi är så starka. Precis, och för oss är det viktigaste. Det är ju liksom... samma dröm precis. Tillsammans. Och kämpa tillsammans. Självförtroende är mer det som har med utseende eller prestation att göra. Men självkänslan har ju mer med vår person att göra. Hur vi är. Och det är där som den riktiga tryggheten ligger.